och namnet lika så. En fotbollsfest på skogsfallet som går i vit och blå. Martin, hela vägen. Han var. Martin i mitten! Ja, står vi här med Christer Knutsson, tränare för Sillhövde AIK. Ja. Förlust idag, derbyt. Ja, ja. Men det är lite räknat. Vi är inte med alla 90 minuterna, vi åker cirka 60. Ja. Och sen blev det lite tunt. Ja, men ni har ändå gjort, alltså, ni har inte tagit så mycket poäng, men ni har ändå gjort en del bra matcher, vad jag vet.
Har du fått rapporter? Ja, jag spelade bra mot Eli hemma och sen fjärrsjömål där borta, 2-2. Och Kalling spelar vi också rätt hyfsat. Men det är ju det att vi inte orkar. Nej. Helt ut. Nu blir det väl så, nu stod det sist jag kollade mellan Kalling och blåningsmåla, stod det 1-1, vilket betyder att det blir bara blåningsmåla som tar fjärdeplatsen. Det innebär att Frilufta och Silöver kommer hamna i division 6B igen till hösten här nu. Mm. Och där är det ju 7 lag totalt nu, för jag tror Svängsta dosar ur i västran där. Vad tycker du om det nya seriesystemet här med A och B och vår och höst? Jag kan inte svara riktigt på att för det är roligt att möta lagen 2 gånger tycker jag. Ja. Och sen blir det ju långa resor nu. Vi har ju 3 matcher långt i vägen. Så det, för oss småklubbar kanske det är svårt att få ihop folket där. Tack vare de blir de långa resorna. Men jag hoppas bara att det kanske blir 2 eller max 3 långa resor. Ja. Det kan till och med bli en. Ja. Nu, så. Om vi har lite tur. Nu säger jag fortsatt lycka till nu. Ja. Så möts vi eventuellt i höst. Ja. Ja. Ja, det var. Då blir det väl hemma då? Ja, det vet man. Det lottas ju om. Du gör det. Ja. Ha det bra. Ja, står vi här med Macke Medin efter matchen mot Tillhövda. Vinst 4-0. Jajamän. Dina känslor? Ja, vi började lite segt. 25 minuter in i första där så kom första målet, tror jag. Någonting där. Var det Fredrik Lundqvist som satte dit och sen tog det in till där på hörnan. Så 2-0 halvtid, då är det bra. Sen så andra halvlek började vi bra, satte bra press. Och vann mycket boll och tryckte in 2 där med. Det kändes bra. Ja, det var bud på fler mål. Ja, du hade själv några chanser. Ja, jag hade en del. Ja. Men du har precis kommit tillbaka från skada egentligen här nu. Ja. Det känns bra annars. Ja, det tycker jag. Det känns bra. Skulle nätat några i alla fall. Så det var 100%. Så nu får vi se här. Det blir förmodligen division 6B till hösten här. Men det är ju bara att ta nya tag. Ja. Det är första året för Frilöf, så här nu. Det är bara att komma igång. Jag tycker det har varit en väldigt rolig start i alla fall. Ja, men det kan hon. Yes. Kör vi på nu. Lycka till. Tack så mycket. Då sätter vi några nästa.